dator kostar 8 935 kronor och beräknas minska i värde med 30% per år. Vill beräkna värde. Så y är lika med värdet från början. 8 995 multiplicerar med. Ser ni att vi har, den skulle minska värde. Så vi har 100% från början. Det skulle minska värde 30%. Så det ska vara vår förändringsfaktor är 70 upphöjt till 2 om det är 2 år. Så vad blir det då? 8 995 multiplicerar med 0,7 i kvadrat. Sorry, 4 407,55. Det är mindre än 50% mindre än 50% då är nytt värde. B. Skriv en formell för värdet y kronor efter x år. Så y är lika med 8 995 multiplicerar med, som vi har sagt, vår förändringsfaktor är 0,70 upphöjt till x. Så x år.